Ska jag säga vad Järva älskar? Det är Dramaten. Och Unga monologer på Dramaten är ett projekt för att ge röst för barn och ungas egna tankar, drömmar och fantasier. Unga Dramaten arbetar med mellan och högstadieskolor runt om i landet för att ge plats åt deras kreativa skrivande. Och sen på besök i vår studio har vi två skådespelare från Dramaten som ska framföra de här texterna från ungas monologer. Det är Johan Holmberg och Nina Dan. Jag är i Kungsängen och jag pluggar i skolan sedan fem år. Det finns många elever som pluggar här, och en av dem är en flicka som heter Miko. Hon är en väldig skönhet och trovärdig. Det finns många platser här, men jag går ofta till biblioteket. Jag gillar också en restaurang som ligger nära min skola. Det är roligt för mig att besöka den. När jag är där känner jag igen många dofter från Indien. Då saknar jag mitt land. Varje dag besöker jag den här restaurangen för att vara bland dessa dofter av kryddor som jag känner igen från mitt kära Indien. Det finns ett café som ligger nära den indiska restaurangen och jag går till kaféet med mina kompisar. Hon går ofta dit ensam, så jag går också dit för att se henne. Även om hon tänker att jag älskar henne så går jag dit. Hon längtar också efter att se mig varje dag eftersom hon alltid tittar på mig så hon vet när jag går till lektionen och när jag går från lektionen. Jag vill också veta det om henne. Jag känner att hon är i min kärlek för att hon visar mig blyghet och leende när hon går förbi nära mig. Äntligen ger hon mig blommor inför alla elever i skolan så jag känner mig väldigt glad, och nu älskar vi varandra. Plötsligt tvingar hennes föräldrar henne att gifta sig. Den här situationen gjorde mig illa. Det ledde till att jag kände mig svag när jag ser på andras sällskap och när en flicka kom till min klass som har samma namn som min flickvän så att jag alltid påminns om henne. Jag blir svag och jag kan inte kämpa med mitt plugg och jag får inte betyg i alla ämnen för att jag inte tycker om att vara ensam. Jag längtar efter henne, eftersom jag aldrig har varit i skolan utan henne. Utan henne är det svårt att orka och fokusera. Jag är glad över att få dela med mig av min kärlekshistoria som var väldigt sorglig, tänker jag. Nyligen hade jag ett uppbrott från ett förhållande med min flickvän som gjorde ont. En lycklig relation som skulle vara för evigt tills vi gifter oss och har vår egen familj är nu bruten och alla drömmar krossas i bitar. Jag vill berätta detta för att dela med mig av min erfarenhet och kanske hjälpa andra som är i liknande situation som min. Jag ville dela min erfarenhet med min familj, men de har inte tid eftersom de alltid är upptagna med sina egna liv. Så jag är här för att dela, med, dela det med dem som vill lyssna. Jag ser mig själv som en lycklig person som aldrig har haft något förhållande jag har aldrig varit kär. Ändå kallar vi detta vår livstid där vi är fria att vara med vem vi vill. Ändå måste den tid då vårt sinne måste vara som mest bekymmerslöst och äventyrligt, tänker jag. Varför är det så? Jag känner att min del av tiden med mina vänner och mina nära och kära är glad. Men de har aldrig tid för mig. Varför är det så? Varje dag besöker vi nya platser och träffar nya vänner. Jag och min flickvän hade dejtat i cirka tre månader och vi var verkligen kära i varandra. Vi brukade spendera tid tillsammans varje dag. Gå ut och spendera tid på stan, titta på film och shoppa. Vi hade träffat varandras föräldrar och alla var glada över att vi dejtar. Vi brukade dela allt med varandra, och våra familjer uppmuntrade det. Livet var toppen. Nu är det bara mörker. Varför förändrades du? Saker och ting började bli värre och värre för varje dag. Hon sa att jag inte var en bra pojkvän, att jag inte var man nog för henne. De hårda orden var som en kniv i hjärtat. Jag är kär i henne, men hon började gå ut med en annan kille. Ilskan gjorde att blodet kokade. Jag inser att jag har förlorat kvinnan jag älskar. Och Som en man med djup stolthet är jag tvungen att acceptera det och jag vill inte kontakta henne igen. Jag hatar dig. Du krossade mitt hjärta. Varför? Jag tror att saker händer av en anledning och känner att det inte var meningen med oss. Jag har gått igenom så mycket de senaste månaderna och jag känner nästan att det är för sent för mig. Och jag har tappat allt hopp om allt. Det enda som verkar vara kvar hos mig är ingenting. Allt annat är att gå upp i livet. Varför? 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 Varför måste du lämna mig? Jag talar till mig själv när vattnet rinner för min kind. Mitt hjärta gör ont. Jag stannade bara i regnet och lät det dränera bort min sorg. Vad har jag gjort fel? Jag älskar dig så mycket att jag inte kan lämna mig utan dig. Jag kommer ihåg när jag såg dig första gången. Jag kunde inte fatta att du valde att prata med mig. Till och med himlen gråter för mig. Jag önskar jag kunde få en kyss till. Kanske också en kram till. En middag till. Jag kan inte få nog av dig. Vi växte upp, men vi växte isär. Och jag är inte redo att växa isär. Jag träffade dig när allt var nytt och spännande. Och Det är det fortfarande, men bara inte för oss i ett annat liv kommer jag att få dig att stanna. Vad ska jag göra? Om jag berättar för dig, kommer du fortfarande vara min vän? Kommer du vilja ha mig? Vi studerar tillsammans och mitt hjärta pumpar extra varje gång jag ser dig. Varför är det så? Jag har ju känt dig hela mitt liv, men nu har något hänt. Är det kärlek? På den där platsen i skogen brukade vi sitta och lyssna på fåglarna. Det var en av de lyckligaste stunderna i mitt liv, att bara få vara med dig. Vad ska jag göra nu? Pumpa ditt hjärta extra när du ser på mig. Hur ska jag veta hur du känner? Jag blir förälskad i din kärlek, jag vill förstå min kärlek. Jag vet inte nu vad jag kan göra. Jag vill visa dig min kärlek, men hur? Jag vet inte. Jag är rädd, för jag tror att jag kommer förlora dig, och jag vill inte förlora dig. Pumpa ditt hjärta extra när du ser på mig. Hur känner du dig? Jag vill veta om du älskar mig. Jag tänker på om du är min eller inte. Mitt hjärta tror att du älskar mig. Jag vill känna det där vi måste känna samma sak. Jag vill känna samma sak som jag känner för dig. Jag vet att vi är rädda för varandra eftersom vi inte pratar om vår egen kärlek. Vi måste beskriva det, eller dela det med varandra. Det vi känner i våra hjärtan. Jag vet inte om du tänker likadant som jag tänker på. Vi måste ansluta våra hjärtan min kärlek. Varje dag saknar jag dig och tänker på dig. Varje dag vill jag skydda dig, för jag vill inte förlora dig. Vad tänker du om mig varje dag? Varje dag blir min själ plötsligt rädd när jag tänker på att förlora henne. Varför tänker jag på att förlora henne varje dag? för jag är i hennes kärlek. Om jag berättar för henne att jag tror att det leder till en bra relation men är det ett problem om jag berättar det för dig? Jag är i Kungsängen. Solen skiner, vattnet glittrar, naturens gröna träd ler mot mig. Men jag är inte glad idag. Hjärtat blöder och min kropp känns trött och ledsen. Benen är tunga som sten och vill inte gå längre. Sorgen tynger mitt hjärta när jag går mot stationen. Den här platsen passar inte mig längre. Det var här du sa det. De hårda orden var som en kniv i mitt hjärta. Hur kan du göra så ont och bli dumpad? Varför vill du inte ha mig längre? Jag måste veta. Kan du acceptera mig igen? Vad kan jag göra? Vad kan jag säga? Tankarna surrar som tvätten i en tvättmaskin. Hjärtat pumpar och huvudet värker. Varje dag tänker jag på dig. Du börjar redan på morgonen och slutar när jag lägger mitt huvud på kudden. Du är mina tankar jämt. På jobbet, hemma, när jag är på väg. Jag gör mig galen. Varför lämnade du mig? De hårda orden gör fortfarande ont. Trots att det är vår och blommorna doftar och sommaren kommer snart finns det bara mörker hos mig. Jag är framme vid stationen nu. Så, precis när jag gått genom spärrarna ser jag plötsligt dig där. Du har din röda jacka. Din röda jacka får mig att tänka på alla de lyckliga stunder vi hade tillsammans. Mitt hjärta börjar pumpa, jag svettas lite och blir rädd. Ska jag gå fram eller ska jag stå kvar? Jag bestämmer mig för att vara modig och stark. Jag går tveksamt fram till dig. Jag är fortfarande kär i dig, så säger jag stammande. Du vänder dig om och dina gröna ögon glittrar och du säger hej. Jag trodde att mitt hjärta skulle stanna. Tungan blev torr och jag kunde inte säga något. Du sa att "'Jag har pojkvän, så låt mig vara', sa du." Sen lämnade jag henne där, på Kungsängen station för att hon har pojkvän. Jag saknar henne. och Jag vet att världen är tuff utan henne men kärlek är kanske inte något för mig. Jag står under duschen och vattnet rinner ner som blodet som rinner i min kropp. Varför? Hur jag känner är oförklarligt. Det känns som om tåget bara kör över hela min kropp. Mitt hjärta är tungt med smärtan jag går igenom. Jag vill skrika ut. Mitt hjärta verkar mycket. Det känns som om jag vill ta livet av mig, men jag kan inte göra det. Vad du gör med mig är oförlåtligt. Är mitt liv så elakt? Vad händer? Jag kan inte ens andas ordentligt. Vad händer med mig? Jag kan inte förstå vad som händer. Jag gråter ur ögonen. Det känns som när jag gråter att jag kan inte tänka klart. Tårarna rinner som en flod. Hur ska jag stoppa tårarna? De tar aldrig slut. Hur kan jag stoppa det här? Jag vet inte vad jag ska göra. Smärtan jag känner i min själ och mitt huvud. Jag känner att mitt hjärta vill ur min bröstkorg. Vi var perfekta. Jag vet inte vad som gick fel vi gjorde allt tillsammans, vi skrattade, lekte och gjorde allt. Jag vet att ingen är perfekt, alla gör misstag. Jag har inget emot hur du skriker mot mig, men vad du gjorde mot mig kan jag inte ens tro att du gjorde. Det känns som om jag inte kan minnas när du bara förändrades utan att prata med mig. Jag förstår inte vad som hände. Hur jag känner är oförklarligt. Det känns som om tåget bara kör över hela min kropp. Mitt hjärta är tungt med smärtan jag går igenom. Jag vill skrika ut. Mitt hjärta värker mycket. Det känns som om jag vill ta livet av mig, men jag kan inte göra det. Vad du gör med mig är oförlåtligt. Sergels torg. Det är dåligt väder, det regnar, det mörknar och tiden kryper fram. Mitt hjärta är krossat och tårarna trillar på kinderna. Jag känner mig ensam. Min själ är trött och ledsen. Jag känner att det inte finns luft. Jag andas så tungt. Min kropp är kall. På den här platsen fick jag veta att min pojkvän är död. På den här platsen fick jag höra nyheten om min pojkväns död. Det var i morse. När Noah ringde började jag först skratta. Sen grät jag när jag förstod. Mina känslor blandades ihop och min kropp blev jättekall. Min kropp skakade. Jag gick hem som i trans, satt i mitt rum med mina tankar i timmar. Tog upp hans bild och höll om den. Småpratade med bilden. Tog upp min mobil och tittade på gamla meddelanden. Jag kände mig kvävd och yr. Jag ringde efter ambulans. och Jag sa att jag är trött, jag, jag kan inte andas. Kom snabbt, snälla. De kom. De sa ”Du behöver äta mat, när åt du sist?” Jag sa ”Jag vet inte.” Jag hade glömt allt. Jag måste gå till hans grav. Det har gått två dagar sedan jag lämnade mitt hus. Allt jag tänker på är Alice, tjejen jag längtar efter. Jag har knappt ätit eller pratat med någon de här två dagarna. Att lyssna på långsam musik och se film var allt jag gör. Jag bryr mig inte om den ljuvliga vårsolen. Jag sitter i mitt rum och tänker, vad kan jag ha gjort fel? När kommer någon äntligen att älska mig? Jag undrar hela dagen och natten vad jag kan göra för att få henne. Ytterligare tre dagar har gått och jag får äntligen modet att gå till universitetet igen. Jag vaknar och tar ett bad och går till skolan till första lektionen vid 12-tiden. Jag sätter mig på min vanliga plats längst bak i klassen och ser genast Alice. Mina händer börjar skaka. Jag svettas också. Jag går förbi för att prata, men mina ben skakar och kinderna blir röda. Jag pratar med henne i cirka två minuter innan läraren kommer in till lektionen. När jag går tillbaka till min plats är jag så arg att jag slår min hand i bordet när jag sätter mig. Så fort lektionen är slut reser jag mig genast upp och går ut ur klassrummet. Mina vänner ringer mig, men jag ignorerar dem och fortsätter att gå. Jag går in i badrummet, där det inte finns någon för jag vill vara någonstans helt ensam. Alice hade sagt till mig att lämna henne i fred och att hon inte hade några känslor för mig. Mitt ansikte hade blivit blekt nu. Det var som om jag hade kommit tillbaka från de döda. Återigen hade Alice låtit mig undra vad jag hade gjort för fel. Återigen hade hon gett mig ett dåligt mentalt tillstånd. Det hade varit vad jag fruktade när jag var hemma, och det hände. Jag längtar efter att dagen ska sluta så att jag kan gå hem efter lektionerna när jag kommer hem sätter jag på lite långsam musik, tar en skål med glass och sätter mig i soffan med huvudet neråt. Det hade nu börjat kännas som en rutin jag gör varje gång efter att ha träffat Alice. En dag kommer hon att acceptera min kärlek säger jag till mig själv. Hon kommer att bli kär i mig och vi kommer att skratta åt hur hon brukade avvisa mig intalar jag mig själv. kan ni stå här. Som att ni är två ungdomar, hela. jag på att säga. <laughs> Hallå, alltså Det där kändes, tyckte jag. Det var väldigt starka texter. Tycker ni också det? Ja. Så så här, det kan ju inte vara som med allting som ni gör i ert jobb, att ni känner allting. Ibland går ni väl bara lite på... Ja, ja absolut. Ja. Man undrar här om det är, hur mycket som är påhittat och hur ja. mycket som är självupplevt. Ja, jag, kände, jag köpte allting. Jag köpt mycket. Ja. Kände jag så här, det här måste någon ha upplevt för att ja. <laughs> skriva. Ja, är det, ja. Men, och så, det är mellanstadiet och högstadiet, det är liksom runt om i hela Stockholm. Och gymnasiet. Ja, och gymnasiet också. Jag tror det här är från ett gymnasium. detta är från ett gymnasium. Ja. Mm. Och hur funkar då Unga monolog? Alltså, träffar ni dem först eller får de gå och, typ och se någonting på Dramaten och skriver någonting sen eller? Nej, utan då är det att det kommer en dramaturg och en dramapedagog ah. till skolan och så har de en skrivarworkshop mm. med eleverna där och sen så får de testa på att och skriva. Och sen så, vet inte jag, det är säkert olika från skola till skola hur, hur mycket de får skriva och så, men sen så skickar de in det till teatern mm -hmm. och så får skådespelarna texterna och sen kommer vi ut till dem och läser upp texterna som de har skrivit. Ah, så för. Att de kan liksom sitta där och helt plötsligt bara ja. ja. få ja. höra sin egen text uppläst? Precis. Gud. Och hur reagerar de när ni kommer ut? Ja, det är lite olika. Alltså, jag har varit både i mellanstadiet, de är ju väldigt nyfikna på skådespelarna, alltså så här, på oss och vad vi gör och så. Mm. Eh, och Sen så har man varit i högstadiet och då, då är det lite mindre reaktioner för det, då... Det är eh, de coolare? Ja, men precis. <laughs> så är det ju alltid. Liksom. Ja. Men alltså hur kan ni som skådisar, hur kan ni veta vad de känner? Det kan vi ju inte veta. Nej. Vi måste ju gå in i texterna med våra personer och våra referensramar och våra känslor. Man försöker ju läsa av och, och så vad, vad deras eh, tanke är men mm. sen måste vi ju lägga på vår, vårt eget lager och mm. våra egna associationer och, och så. Ja, precis. Är det svårt? Mm. Ja. Det är det ju. Alltså jag eller? Tänker det måste vara något annat än bara... Ja, det här har skrivet. skrivit. Alltså nu ska man vårda typ en 11-åringserfarenhet. erfarenhet. Nej, jag tycker inte... För de här texterna är ju så fina och nakna ja. och rena på något sätt. Och Vi har ju alla varit kära och olyckligt ja. kära. Och så. Sen när man ska spela en mördare, då är det ju lite svårt. Ja, att precis. Och här, jag tycker inte man ska färga för mycket heller. Nej. Man ska också låta deras texter får stå för sig själva lite. Också. Det tycker jag verkligen att ni gjorde så bra. Tack! Tack så mycket. Tusen tack. Nu är det över till Gurgen, tror jag.